Lite så att jag inte ska stämma det eller någonting. Jag gillar 240. Va? Jag gillar 240. Jag kan inte gå halvvägs. Jag har 235. Nej, ett jävla ös. Men en sån där slagerfestival underbart. Ja, men att göra såna riff, alltså, det är ju roligt, alltså, kina, ja. Det är inte lätt så. Nej. Magnus är expert på att göra simpla riff, alltså. Det var liksom, det finns en takt med dun som inte har tyvärr. Ja. Varför det gör så nu har ingen aning om. We'll be right back.
fucking reva. In the ass.